Jag ska bestämma m-värdet och då får vi tänka på räta linjen. Vi kan byta färg här så den blir grön i alla fall. Y är lika med kx plus m. Sådär. M-värdet är ju den term som inte innehåller något x. Så det jag gör här är att jag söker efter en term som inte innehåller något x-värde. Och det är den här. Så 4,5 är detsamma som m-värdet. Så svar. M är lika med 4,5.